final 400 meter frisim för damerna har startat i igång och det var Louise Hansson som var snabbast i försökssimningarna med sina 4.23.80. Vi hade Rika Dahlgren på tidigt av 4.24.54 och Laura Lajonen 4.25.36. Första 50 för dessa åtta tjejer är utsimmad och Louise har 28.63 för Laura Lajonen 29.89 och tredje platsen Louise Hjalmarsson 30.48. Hansson på väg upp mot 100 meter, 1.01.60 på den första hundringen under försökssimningarna. Och som det ser ut nu så går det ju snabbare när vi vänder efter en första hundring på 1.00.39. Vi har på andra platsen Laura Lajonen 1.02.98 och trean i loppet Sofia Lindholm 1.03.48. Vi till lite personliga rekord så är det så att Louise tidigare har simmat på 4.14.00. Detta var inte tävlingar i Berlin här tidigare under 2014. Och Laura har ett pers på 4.18.20 och det är tidigare som vi ska försöka hålla lite koll på här uppe mot halva loppet. Mot 150 meter så är det alltså att jämt och Louise Hansson i täten. Hon gör en tredje femte här på 32.73 för då Neptuns Laura Lajonen. Vi tar och jämför dessa två tjejer. Hur de presterar 33.38. Då är det också så att Louise Hansson, hon ser ut att så här halvvägs in i loppet har kopplat greppet om SM-titeln på 400 meter frisim. Ja, men absolut. Och i morse så hade vi 2.08 på höga, men nu vänder vi efter 2.06.58. En stark öppning som vi också ska jämföra lite med det svenska juniorrekordet som Sara Sjöström har. Och då är det så att vi faktiskt ligger 7/100 ska vi säga snabbare än vad Sjöström hade i den här 2013 GP-simningarna i Stockholm. Och vi får se hur snabbt det går här på slutet. Det ska bli spännande att se vad Louise gör på denna tredje hundring som hon är ute på. Hon 32 hade vi som sagt varit ut på den föregående hundringen och här kommer hon att göra 33.53. Och alltjämt då leder hon före Laura Lajonen på andra platsen och så har vi då Sofia Lindholm med Mölndalstjejen på tredje platsen. Och vi får titta till tjejernas 100 meters tider. Vi hade den andra hundringen på Hansson på 1.06.19 för Lajonen 1.07.10 och Sofia Lindholm. Vi ska vända här runt vid 300 meter och Hansson har då vänt efter en tid utav 3.14.11 gör en tredje hundring på 1.07.53. Det går snabbare än i morse och det är med hela 3 sekunder. Andra platsen Laura Lajonen och trean i loppet Sofia Lindholm. Kan vi titta till de andra tjejerna där borta, men det är så att det är Laura Lajonen som är snabbast på den senaste hundringen. 1.07.16. Ja, Sofia Lindholm som sagt var, har den tredje platsen just nu. 3.18.00, har en sekund ner till tjejen som ligger fyra. Det är Sjöbes Louise Hjalmarsson och så har vi också då lite strax där bakom Erika Dahlgren från SK2 som vi ser på banan. Då ser det ganska färdigt ut när vi delar upp medaljerna på 400 meter frisim för damer. Det är Louise Hansson som har ett grepp för Laura Lajonen och tredjeplacerade Sofia Lindholm. Det är också plockade Lajonen i kapp lite grann. Finns det kraft och kvar på slutet så kanske vi kan få en liten kamp upp mot mål. Men jag tycker att vi kan väl konstatera att den svenska mästarinnan på 400 meter frisim simmar för Helsingborg och heter Louise Hansson.